Tjena allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi göra någonting som ni har längtat efter sen typ jag började med YouTube. Och det är att jag ska spela Fortnite på en kontroll. Eller rättare sagt en konsol också. En kontroll och en konsol. Jag ska spela på en PS5. Jag kommer ju vara först i världen på detta. Eller det är väl klart det är först i världen. Hej! Du där borta är tyst. Ja, först i världen på att spela Fortnite på en PS5. Nej, ska jag. Det är första videon på min kanal. Så jag har ju aldrig kört med kontroll eller konsol. Så att det ska vi göra nu. Och vi sitter här i vårt gaminghus. I Red Bull Gaming Sphere i Stockholm. Vi ska vara här en vecka. Vi har varit här massa dagar redan. Några dagar kvar. Och jag ska spela på denna skärmen. En biosalong. Fast hemma. Vi hoppar in i videon. In i gameplayet. Nu kör vi. Nu sitter vi här, eller jag sitter här och ska spela nu och... Hej, gaminghuset, jag behöver ett headset. Vi börjar med att packa upp detta som jag ska använda, annars kan jag inte höra, då är det ju kört. Då är jag inne här i Fortnite på... Alltså ni ser ju inte skärmen nu, ni har sett den, den är gigantisk. Och jag är inne på ett plebkonto, inga skins för att jag har glömt mitt lösenord så jag kan inte logga in på mitt vanliga konto just nu, men vi kör igång. Första gamet någonsin, jag hoppas jäklar jag möter bottar nu eller plebs, för annars är det ju kört. Ja, det är kanske tur att jag inte loggade in på mitt, eller kunde logga in på mitt vanliga account, för då hade jag ju mött proffs. Kan man ens vara bra på kontroll? Om ni vet något proffs som spelar på kontroll så kommentera det. Jag vet inte ens om man får upp mappen, men vad hoppar vi? Vi bara hoppar. Nu har jag en kamera mitt framför min map. Fan vad gött. All right. Jävlar vad fint Fortnite ser ut på PlayStation. Okej, okay, hur bygger jag trappa nu då? Nej, L2, vad är den? Nej, där. Nej, inga mats. Åh, shit. L2. Men va? Hur kunde jag bygga en vägg där? Fan, editar jag? Nej. Där. Alltså det har typ tagit 10 minuter för mig att luta ett hus, en låda. Hur får man tillbaka? Pickaxen är alltid på trekant. Okej, okay. Trekant. Där öppnar man dörrar. Jag tror det kommer ta några runder innan jag har kommit in i detta. Okej, okay, nu då. Hur byter jag plats på de här? Jag tror vi kan skita i att byta plats. Hur siktar jag? Okej, okay, där är en där uppe. Var inte den spelare? Hur laddar jag? Ja, jag laddar där. Okej. Okay. Vi tar upp den. Alltså vilken grafik det är. Okej, okay, då ska vi se här. Vi har en sån, den tar vi. Vi kan ju aima lite och så switchar vi. Den kan vi med ta här, har någon varit. Oj. Där är en. Första Kobin på PS5. Nej. Byt vapen, där. Oh my god. Ja, men hur fan ska man... Skämtar du? Nu kör vi här då. Alltså det är helt sjukt vad fint Fortnite är på PlayStation. Varför är det inte så här fint min dator? Jag har aldrig sett så här bra grafik. Eller ja, jag kanske hade kunnat ha dem när jag hade höjt inställningarna, men... Så. Åh, oh, första sniperkillen kommer här. Nej. Byt sniper då, där. Nej, om inte laggat fast. Hur byter jag? Men vad fan? Där. Åh nej. Det här är inte rättvist. Där. Jag kommer aldrig få en kill. Jag kommer aldrig få en kill i detta spelet. Jag tror inte det. Alltså det är... Alltså stor eloge till alla PS5-spelare. Nej, där är ingen. Jag skiter i han. Så. Ja just det, jag ska ju dricka mina minis. Hur gör jag det då? Där. Let's go! Alltså jag hade egentligen velat byta plats i min inventory på vapna och minis och sånt. Men jag vet fan inte hur jag gör det. Frågan är om jag kommer veta hur jag gör någon... Alltså... Jag måste öva här. Trappor känns det som det enda jag kan bygga. Nu får jag trappor direkt. L2. Vad är L2? Nej. L left 2. Där. Ah! Så man trycker bara direkt på den man ska bygga. Så vill jag bygga till exempel en ko nu så gör jag bara så. Eller vägg. Jag fattar. Så om jag ska bygga en snabb trappa så behöver jag bara göra så här. Så. Först rundring och sen den där bak. I got it. Okej. Okay. Ja, men fan, jag trycker upp fel hela tiden. Det här kommer bli svårt. Jag tror att jag kommer få en enda kill. Vinner gamen så bjuder jag på kebab. Va? Om jag vinner? Bjuder du på kebab då? Ja. Sjukt. Är du seriös? En hel kebab. Jävlar vad schysst.
Linus är min bästa vän. Nej, nu ska jag ta en bil. Kolla nu här då, Linus, ska du se. Är du med? Alltså, jag har aldrig sett så här snyggt spel. Var är alla bottar då? Var är alla plebs? Oj, då backar man. Oj, fan. Alltså, vilken spark styr jag bilen med? Ja, ah, man bara drar spaken fram och så kör man. Alltså, det här är sjukt svårt. Nej, alltså, det här är helt sinnessjukt. Var brukar bottar landa då? Men vad fan, var landar alla? Ja, men var är alla? Jag vet inte ens hur man får upp mappen. Den blev start. Bredvid start? Vilken är start? Den. Nej, jag litar inte på dig. Nu bytte jag plats. Xbox-knappen va? Den. Den. Den där knappen där mitt med. Nej, den vågar jag inte trycka på. Jo, den här. Nej. Jag lovar. Vad? Vilken? Den. Det är väl klart inte. Kan det vara? Nej, jag tycker inte det är chansen. Gör det bara. Nej, då kanske min inspelning tar slut. Men fan hoppar jag av bilen nu då? Det här var ju inventory. Ah. Jag fattar inte hur jag hoppar ut den här bilen. Det är helt sjukt. Det är 40 pans kvar. Jag har inte sett en enda person. Vi tar en ny bil här. Vi tar den. Så. Låt mig... Nej, ni hittar. Nu kör vi. Let's go. Här har vi sniper, kan vi ta med? Var är han? Var är han? Han är ju där inne. Fan, han drog ju. Alltså, jag känner mig som världens noob. Vi pushar in på han. Han är inne någonstans. Alltså, det känns som denna går för snabbt, min spark. Dö! En hit. Där ja! Första killen på PlayStation. Let's go. Oh my god. Jag är så duktig. Oh, jag behöver ändra mina settings. Vi behöver dra ner sparken lite alltså. Vad gör vi där då? Här. Sensitivity. Mouse. Jag har ju ingen mouse. Är det den man ska sänka för att ändra? Är det den man ska ändra för att sänka sensen? Okej, det här kommer ju ta ett tag känner jag ju. Ja, men det står ju mouse sensitivity. Jag har ingen mouse. Fan med, jag vill hitta mina settings. Linus, ja. Hjälp mig. Är det ingen som kan PS5? Nej, jag spelar in en YouTube-video här. Hej, tysta. Det gick tyvärr inte att sänka sensitivityn så vi får köra så här. Mm-hmm. 17 pass kvar. Det här är det sjukaste jag varit med om. Jag har typ inga mats, men det känns som jag aldrig kommer att bygga ändå, så det spelar ingen roll. Nu kan det bara vara 17 pass kvar. Då hoppar vi av. Tar vi droppet. Det kan jag aima på, så ja. Let's go. Okej, så. Den tar vi, och vad har vi här? Den tar vi där, så. Kom, bam! Hur ändrar man sensitivity? Det är det sjukaste jag varit med om. Ingen vet alltså hur man ändrar sensen. Ah, det där man, hur duckade jag? Här kommer en. Ah, jag blir åksjuk av detta. Vad var den bilen då? Det var ju någon bil här precis. We'll keep on going. 15 kvar. Det är ett UFO. Vill jag ens skjuta på han? Det vill jag typ inte. Men vi gör den då. Så ja. Okej, vad tog han vägen då? Jag hör så jäkla konstigt. Var är han? Där är han. Jag ser han. Här nere. Okej. Har inte jag aimat sist? Nej. Okej, lika inte träffa han. Har vi någon här borta? Här, här. Hur ska jag liksom träffa han här? Ja, kom igen. Stå still. Ladda. Nej, det går inte. Det är någon annan som skjuter på han. Vad är han då? Jag känner att jag behöver ta folk med shotgun. Vad fan var han? Där, jag ser han. Nej, jag sköt för tidigt. Kunde jag inte bara chillat lite? Nu kör vi close combat. Vi tar snipern där. Och sen... Nej, rätt in i sten.
Fan. Nej. Ja, det här är ju så mycket pleb man kan komma till. Kolla, kolla kalkonen som står på han. Kalkonen menar jag. Hej, han bara drar iväg. Chilla nu på mig, Mandalorian. Hoppa inte in i skeppet. Nej. Uh-oh. Ja, men alltså det här är inte sant. Åh, oh, jag får panik. Sug upp mig då. Han startar. Du han. Där han. Nu är det kill. Där, ja, där har vi det. Andra killen, 4 pers kvar. Topp 4. Där uppe är en. Är det topp 4? Nej! Du möter ju bottar i fusk där. Det är inga bottar, det här är riktiga spelare. Men hur ska man, alltså denna sensen, det går ju liksom... Får vi lite, hur bygger jag golv nu då? R1. Nej, det var fel. Där är R1. Så. Och i mina beräkningar så ska jag kunna hoppa ner så här nu. Nej, det kunde jag inte. Okej, vad har vi här? Det känns som jag inte känner mig manad från pump. Nej! Jag droppade något. Det var min tack där. Alltså jag kommer aldrig bli bra på detta. Tog alla vägen då? Ha, där han! Kom igen! Bygg! Nej, nu landar jag i en sån här förhäxad stad. Alltså, var landar allt folk? I am curious. Nu tror jag har ändrat min sens i alla fall, så att nu ska detta gå riktigt bra. Oj! Var flyr jag? Jo, bra. Hittar inget folk dock. Nej, då börjar vi luta igen då. Jippie! Ja, nu är det folk här. Let's go. Nu har jag rätt sens, så att nu kan jag fan äga, tror jag. Jag tror det. Kolla nu. Nej, nej, jag ser han. Där, ja, där har vi den. Första killen. Let's go. Jag har lite svårt att se skärmen, men... Det är så jäkla mörkt. Så en shotgun bara, sen är vi good to go. Jag känner ju nu att det var jäkla tur att jag inte var på mitt konto. Då hade det nog inte blivit många kills. Jag hör många, men jag typ ser dem inte, för det är så mörkt. Här en, jag ser han, jag ser han. Kan man inte få aim control, aim assist i detta spelet? Ah, han har 1 HP, 1 HP, 1 HP. Nej, jag missade. Okej, jag såg en på bron med. Där. Där är han död. Oj, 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 oj. Där har vi en kill. All right. Är han under oss? Vad fan är han då? Är han här uppe? Ja. Såja, let's go! Kan det bli win? Första winen ever på PS4, PS5 i så fall. På en kontroll. Jag ska testa en quad edit. Kolla här med oss här. Så. Och sen på R1 så lägger man den. Och sen editar man där. Måste man hålla in för att edita. Och sen boom, boom. Så. Nej, det vi behöver nog inte testa den, så jag kommer aldrig klara det. Men alltså, vadå? Är inte det marken? Eller inte det vatten? Ja, var inte det vatten? All right, Kebbe House, Holy Hedges. Har aldrig sett så här fint ut. Nu har jag dött 3 gånger på bullshit-grejer. Kebbe House sviker mig aldrig. 0 av 3 lådor, Kebbe House svek mig. Det här kanske inte är mitt hus länge. Jag fick inga vapen i Kebbe House-et. Det där har fan aldrig hänt. Jag hör någon skjuta. Oh, här är folk. Den tar vi, tack. Ska jag bara... Oh, en är där, en är där, en är där. Skjut. Nej, fel vapen. Där. Nej. Där. Fel vapen. Nej, det är fel vapen. Nej. Ja, nej. Fan. Okej. Okay. Oh, hon har vapen. Under på omvåningen. Nu kommer den kill. Var med han nu. Där ja! Åh, fick jag popcorn här. Har du lagt in någon jävla gift i de här popcornen eller? Oj!
Här är för fan en pleb. Dör nu med dig. Jag pallar inte dö hela tiden. Så ja. Kolla, här ligger ju fan items. Nice. Ja. Det är en pleb. Där ja. Let's go. Kan vi få lite hype på hallen? Nej. Kan vi få lite hype? Jag fick en kill. Oh, yeah. Sådär, vattnet är så blått och genomskinligt. Här har vi lite, oh, har vi folk. Folk är här. Och det är du nu. Som kill. Han bygger ju ändå. Oh my god, det kan... Nah. En sitter i buskar, en sitter fan i mig i busken. Fan! Ja, men alltså nej, på riktigt! Kör vi ett nytt game. Jag antar jag själv här, för jag får gå här och luta i 100 år. Så är det någon jag hör, eller vad händer? Hej, för fan en! Superhjälte, det är ett svett. Han är död. Det har vi. Gamets första. Gamets första kill. Och här har vi folk. Jag har hittat folk. Det är helt amazing. Det är helt otroligt, men jag har hittat folk här. Vi bygger upp. Så, ta fram vapnet. Hur fan tar man fram vapnet då? Nej, jag har glömt. Jag har fått brain freeze. Där. Och nu då? Aimar vi. Aim, aim, aim. Åh, åh. Shit, double dink. Han har 1 HP. Det enda han så här. Så. Han hade exakt 2 HP kvar. Men där är han död. Let's go alltså. Här har vi en till. En default. Har inte jag aimat sist? Nej, men alltså det är helt sjukt. Han är med död. Oh my god. Oh my god, baby boy. Oj, här har vi en. Jag har sprungit långt nu. Här har vi en. En pleb. Nej, han kommer ju fan döda mig. Peppa nu då, Emil, please. Hur duckar man? Dö med dig, åh, alltså 100 år senare. Det här är helt, det här är fan panik, alltså jag håller ju nästan på att dö av plebs. Här borta har vi en, nu kommer det. Där, bah, miss. Vi kör på A'n istället. Alltså jag missar varenda skott. Hur kan man vara så här dålig, jag fattar inte. Det är ju träff. Ja då, let's go. Nu skjuter någon här igen. Jag skjuter typ här nerifrån. Där ser han. Nu. 1, 2, 2,5. Bah! Miss. Vi testar igen. 1, 2. Bah! 89. Let's go. Där har vi det. Så ja, nu börjar jag komma in i det. Let's go. Tänk om jag hade lagt lika mycket tid på Fortnite. På PS. Playstation som jag har lagt på Fortnite på dator, då hade jag ju fan varit pops. Hade jag kunnat gå med i sådana här noob-turneringar i controller-turneringar och sånt. Här har vi en, tror jag. Jag hör något skit. 20 pass kvar, jag är topp 20. Jag måste vinna detta gamet nu. Vinner inte detta gamet så är detta riggat. Nu ger jag upp. Nej! Nej! Det är så nära. Här är kvar. Där. Ladda. Där, 89. Han är bakom mig. Va? Han är fan här. Det är en annan. Nej. Nej, det här är ingen bot. Nej. Oh, 10. Achilles häl. Med. Ja, vad tur jag har. Nej, nu kommer en till, nu kommer en till. Jag slängde min shotgun. Jag slängde min shotgun. Jag har panik. Vad fan bygger jag? Oh my god, jag har panik. Jag kommer aldrig komma ut härifrån. Aldrig. Hur kommer jag ut härifrån? Oh, dra härifrån, please. Nej! Jag är med dig idag. Så jag rakt i facet. Där har vi det. Ha? Hallå, jag behöver en hejaklack.
Åh, vad är detta för någon? Varför ska du sån här komma? Jag är död. Taggad. Åh, han har lekt med mig. Ja. Vet ni vad? YouTube. Jag ger upp. Att spela Fortnite på kontroll och konsol, det är liksom, det är ingenting för mig. Jag är totalt värdelös. Jag kommer nog aldrig någonsin bli bra på Fortnite på kontroll. Det går inte. Det är okontrollerbart. Så alla ni som kör på kontroll, big up till er. Ni är kungar alltså. Ja, jag hoppas i alla fall ni gillade videon. Och gillar ni det jag gör, då är det bara tumme upp. Subscriba, så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.